Hej. Jag vet inte min cykel. Är den trasig? Nej, jag får inte upp låset. Är det din cykel? Ja, det är min cykel. Har du papper på det? Nej, jag ärvde den av min mamma under förra veckan. Hur mycket vill du betala för den? En 20-lapp. 20 kronor. Har du hört det, Sean? Nej, 100 kronor. Är det bra? 300. Vänta, Sean. 300. Vänta, Sean. Ge oss 300 först. Okej, varsågod. Ja, nu, Sean. Tack så mycket. Hej då. Jag tog en cykel och gav 300.